Ja, då har vi precis bevittnat matchen. Bode Borlänge som slutar med Bode vinst 7-3. Och Stefan, tränare Borlänge, vad säger du om matchen? Nej, men vi visste att det skulle bli en jävla tuff uppgift för oss. Stora starka Boden bortaplan. Någonstans så visste vi vad vi gav oss in på här. För våran del tycker jag ändå att vissa saker är ändå bra idag med det laget vi kommer hit med också. Vi saknar några stadiga pjäser hemifrån också, så att någonstans lite ny grupp, man ska hitta sin roll, sitt sätt att spela, lite nya killar som inte har varit med överhuvudtaget här, lite lån. Så att där ser jag ändå positivt i morgondagen, nu har vi fått en match i benen där. Men om man fortsätter med matchen här, så vi hade nog lite svårt att anamma regelboken för dagen, om jag säger så. Det fysiska kampspelet, duellerna där ute. Boden kände nog av hur de kunde spela den regelboken idag. För jag tycker att det var ett litet nytt spel för oss. Helt andra situationer, helt andra bedömningar tycker jag än vad vi har varit vana vid innan. Och det kanske blir lite chock också med ett ungt lag med oss också. Så att tog lite lång tid innan vi anammade den regelboken fullt ut. Under webbsändningen så undrar jag efter 1-21, vad sa du till laget i pausen den där första andra? För ni gör mål efter 7 sekunder och sen efter 1-21 så kvitterar ni. Ja, vad sa du för magiska ord där borta? Nej, inga magiska ord. Någonstans fick vi en liten läxa i första perioden tycker jag. Att vad kommer krävas idag för att vinna den här matchen? För att få poäng med oss härifrån överhuvudtaget. Så att, någonstans där, antingen får vi välja flykt eller så får vi ta till kamp. Vi valde väl någonstans att försöka ta till kamp där i början. Sen det är lite tillfälligheter där också, direkt från en tekning sätter den direkt, och sen fick vi väl ett powerplay vi gjorde på ett dåligt spel av Boden egentligen. Om vi inte får ut pucken, och vi läser väl det spelet och vi fyra mot en in där liksom. Så att, det var lite slumpartat så liksom, men där fick vi lite energi. Men tyvärr blir vi lite små tidigt där och faller igenom ganska hårt på de två månader som kommer där fram till 4-2, och sen har vi tufft. Givetvis är det ju surt att förlora med 7-3, men vad för positivt har du med dig? Vi ska möta Piteå i morgon. Ja, nej, men någonstans att vi försöker kämpa och slita hela matchen här, och attityden och inställningen, det är inget fel på, så den är inte orolig över. Sen behöver vi vara lite mer noggranna och delaktiga tycker jag liksom, och våga spela fullt ut. Gå in först i grejerna och ta tag i taktpinnen fler gånger under matchen. Spela klart lite i egen zon, acceptera att man spelar ett försvarsspel och gör klart saker. Acceptera sådana byten, man behöver kanske lyfta ut pucken och ja, vara lite smartare, mer stridsmart kanske. Ja. Slutligen, om spelare som du framhäver lite extra idag i ditt eget lag? Ja, men Karlberg över spets liksom, är det ju. Offensiven, absolut. Det är väl ingen snack om det. Han tar ju vara på sina chanser. Emil Rangedal, en back idag, tycker jag ändå gör en av sina bästa matcher. Så att, men ingen skugga över någon egentligen, utan det vi får ta nya tag imorgon. Tack så mycket Stefan, och lycka till imorgon. Tack. Robert Alroth, ja, vad säger du om matchen? Ja, det var skönt för oss att det snackade som jag sa tidigare, att vi ska försöka spela och äga mycket puck. Våga ha modet att spela med puck. Som sagt, det är inte tufft att få runt och tacklas bara, utan det är ju tufft att äga puck och ge kompisen mer tid och kanske ta en smäll. Jag tyckte vi gjorde bra. Så spelet med puck, mycket bra. Och så vårt powerplay fick vi hänga några stycken idag. Och det känns bra, för det har varit lite tungt med det. Och vi har fått in folk på mål, så det är nog där det sitter lite grann, kan prickskjuta lite grann. Precis som han säger, jag tycker det vi var beredd på, fart, hög fart, det kommer vara kamp in i det sista. Och även om siffrorna får iväg, det kanske varit lite högre siffror än vad matchen visar tycker jag. Så det var krig, precis som han säger också, de var på hela tiden. Men skönt för oss att vi äger mycket puck och får utdelning av det. En fråga då Bobba ställer sig. När vi tränar, när vi har träning, är det backarna som spelar på då? För idag gjorde Felix gjorde 2+1. Matorski gjorde 1+2. Fredrik Berglund gjorde ett mål. Mm. Backarna i Surahammar vet jag vad det var, backmål. Ja, mot
Forshaga. Ja, Forshaga. Det är också en grej att våga spela med puck, det vi pratar om, och det att få med alla i spelet och alla vara delaktig, och det är jätteroligt när det blir så. Och det är svårare för dem att försvara när backarna fyller på och rör sig hela tiden. I morgon så möter du Strömsbro som förlorar mot Piteå med 6-3 för övrigt, så vet jag om det också. Vad säger du där då? Vad tar vi ner? Nej, vi ska ju fortsätta på det som vi sa nu om resultatet idag. Inför sista skit i resultatet. Nu vi ska hålla igång och äga puck, och ibland måste vända hem och äga puck för att inte motståndaren ska ha pucken i de lägen. Och det är det vi ska fortsätta på. Det är våran strategi. Och så få upp kampen på allihopa. Ja, och då frågar jag dig också. Spelar du framöver idag? Ja, vad har vi för killar som... Jag tycker att den här stora linen med Pontus, Harila och Höglund, de är jobbiga att möta, och de motståndarna blir lite ledsa när de är inne. Men sen är det som ni sa tidigare här när vi pratade om Matorski och Felix, är ju prickskjuter in dem när du har något ass. Men jag tycker att det rullar på. Vi pratade också om det, får maskinen att rulla, att alla är delakt och att man gör sitt. Så svårt att ta ut. Idag var det de som prickade in några stycken. Tack så mycket och lycka till i morgon. Ja, tack.